Här, Overlanding.nu. Vi är på en ny resa. Inte alla av oss. Det är faktiskt bara jag och min äldsta son som har rest iväg från Norge för att besöka Baltikum och de länderna som är där. Vi ska köra upp till Finland och sen ska vi över till Åland genom Sverige och hem igen till Norge. Så idag har vi kommit oss iväg och hela vägen ner till Mölnlycke som ligger lite grann utanför Göteborg. Det är här jag är uppvuxen. Och det är egentligen här hela min offroad-karriär och intresse startade. På den gården som vi har här. Så just nu så är vi nere vid vår brygga. Som tillhör huset och fastigheten där. Resan ned har det inte hänt något speciellt på. Vi körde E6. Det har rullat på ganska så ok. Skulle inom Strömstad för att hämta upp en solcellpanel. Det sket sig. Då den reserverade solpanelen hade fått vingar och faktiskt varit hämtad av någon annan. Lite underlig det där. Så imorgon för vi ska köra vidare från Göteborg mot de baltiska länderna så ska vi försöka hitta en ny plats där vi kan köpa en solpanel. Inte för att vi behöver någon egentligen, för att batteriet är stort nog och generatorn laddar på mer än nog. Men ifall vi blir stående och dagens teknologi och elektronik kräver ju sin del av batterier. Så för att kunna ju slippa och tänka så himla mycket på att spara så kan vi hellre bara slänga upp den och få ladda våra batterier. Så det, idag har vi badat en liten runda. Det är varmt och gott i vattnet så att till och med en äldre herreman som mig själv kunde bada utan att tycka att det var för kyligt. Annars så ska det ju fort gärna vara riktig temperatur och väderlek och helst det ena och det andra för man sticker ner fossingarna. Så det är dagen idag. Imorgon så är det avmarsch, ganska så ok tid för vi ska komma oss vidare till Karlshamn i det här. Men mer om det lite senare.
Vad hittar man alla andra grejer någonstans på båten? Kitchen. Vad är du letar för? Är det chokladklassen? Mm. Är det tre? Du får ta det. Vi är liksom i den sunda avdelningen av matbutiken. Eller, oj. Vi är i the yummy delen av matbutiken. Ja, vi kan ju stanna här en stund. Nej. Oj, här var is. Här var glassdisken. Det var en del glass. Och det fortsätter på andra sidan också. Och här också. Oh my god. Okej. Okay. Du dricker inte upp fem den. 5 liter. Dricker inte upp den ölen på 5 minuter. Det är ju inte dyrt. Vilken dyrt är det här då? Jaja, ta en. Ja, fin då, men det var inte någon breddare skärmar eller feta däck på den dessvärre. Annars var den stilig. Got ice cream. Sorry, it's closed. Is it through that strong winds today? Vi får se vilken flagga som är bra. Red, yellow or red. Men det är i alla fall banga vimmas. Så det är ju pretty fucked.
väldigt fin väg i ett fint landskap. Vi har precis vänt vid den ryska gränsen. I princip. Vi har inte varit på gränsen, men vi var nära nog gränsen, så som det känns i vart fall. Men nu är vi på väg bort, tillbaka till Nida. Massa förbudsskyltar vänster och höger om border protection area och så vidare och så vidare. Så vi utmanar inte ödet, utan kör lite grann tillbaka för vi försöker hitta en väg in till en plats så att vi kan gå upp på den sanddynan förhoppningsvis. Men det är mycket som är förbjudet här ute på Nida-området. Naturskydd eller gränsskydd, det är väldigt osäkert. Så vi får se vad vi blir till. Nu är vi i alla fall framme vid en fet parkeringsplats, men det står väl kanske då prohibited på allting. Jag tänker vi tar bensinstationen och så ser vi lite grann här. Vi ska in ner det till Nida oavsett, för det att vi ska se lite grann på detta med parker eller camping. Vi hittar en plats att campa. Det är inte tillåtet att wild campa i området, så då är det campingplats som gäller. Det är inte många alternativ. Jag har inte direkt tänkt att utmana det ödet. Eller vad säger du, Leo? Nej. Vi jobbar. Vi droppar det. Så vi tar in på en campingplats här nere i Nida. Så får vi se lite grann vad vi hittar på senare idag. Dag 3 sitt slut. Vi har kommit hela vägen ut på det område som heter Nida. Det är lite svårt att förklara och beskriva, men det går fint att söka på Google Maps för att se vad det är. Vi har under dagen krypit oss över sanddynarna och så nära den ryska gränsen in till Kaliningrad som vi vågade. Var ju framme och kände till och med på staketet, för vi kröp tillbaka igen. Var det ju ingen som kom och jaktade på oss oavsett, så det gick ju helt fint som helst. Det är fantastiskt fint här ute på Nida. En knallfin plats för camping. Naturreservat, så det är ju inte fri camping överhuvudtaget, utan du måste använda de faciliteterna som finns. Och här ute på den sista stranden, eller sista platsen mot den ryska gränsen, så är det bara en campingplats. Det finns ingenting annat att välja. Och det gör att det kan vara svårt att få plats om man nu inte kommer i riktig tid. Och jag vill säga att ska man få plats här ute på högsäsong, som det verkar att vara just nu, så måste man ha checkat in i alla fall runt mellan klockan 2 och 3. För efter det så är det ingenting egentligen att få tag på. Själva staden är jättemysig. Massa fina restauranger och små pubbar. Sandstrand på båda sidor av det här, ska säga halvön då. Det är en jättelång halvö, sandrev halvö. Så det är sandstrand på båda sidorna, Östersjön på den sidan och själva insidan av halvöns del mot Vasslarna på den sidan. Går inte det att bada riktigt nu ute på Östersjösidan, för det blåser alldeles för mycket och det är gjort hela dagen. Vi har haft sol. Större delen har varit lite växlande, men temperaturen har varit god. Men som sagt, badning, det har vi varit tvungna att ha på andra sidan av halvön. Köpte en styck solcellpanel och den har fungerat jäkla bra. Den klarade väl inte, jag kunde ha köpt någon som hade mera watt, för den här klarar inte av att ladda batteriet under tiden som kylskåpet går.
internetrouten står och kör och några andra små prylar som ligger och drar ström, då klarar den inte av att ladda bilbatteriet, men den klarar av att hålla bilbatteriet på jämn nivå. Det vill säga att vi hade 94% när vi drog ut på en liten tur, och vi hade 3,5-4 timmar senare 94% igen. När jag sen kopplade av själva solcellpanelen så sjönk den ifrån 94 ner till 84 på cirka 30 minuter med det förbruket vi har. Så solcellpanelen har absolut hjälpt till. Och då har vi inte ens haft bilen stående under stående, vad ska jag säga, i direkt solljus, utan det har liksom varit under träd ungefär så som jag står nu. Den mängden träd är det på själva campingplatsen. Så det är ett gott betyg. Ska vi se om vi kan testa den lite mer under den tiden vi ska vara ute och resa. Så nu händer det inte så himla mycket. Det är pubben som finns då på pubben som finns på campingen. Jäkla fin. Väldigt god mat. Helt okej. Kan varmt rekommenderas för alla som då på en eller annan konstigt sätt hittar sin väg hit ut. Men just nu så är den stängd på grund av ett privat sällskap. Det är en klan på likvidning som Overlanding.nu som har ockuperat stor del av campingplatsen och då reserverat hela pubben. Så därför så blir det inga mer öl här och nu. Så det blir nog en tidig kväll, tänker jag. För vi ska rulla vidare imorgon. Vi snart kryssar gränsen till Latvia. Det verkar inte vara någon speciell gränsövergång annat än en halv märklig rondell-sak. Snarare en uniformerad nisse där i och för sig. Om han stoppar oss så får vi väl sluta filma. Han var ju trevlig. Lite vinka, så är vi inne i Latvia. Schysst väg. Mycket bättre än den vi har kört på de sista 5-6 milen. Mm. Vi hoppas att ni håller i sig, för att vi har ju märkt att det är snyggt. Ta därifrån. Va? Nej, men om man tar ifrån stranden och ut mot havet må det bli jäkligt bra backdrop. Ska vi gå med i sommar? Ja. Yes, vi har lämnat, som ni kan se, Nida och kört 10 mil längre norrut. Upp i Latvia, eller Lettland som det heter på svenska. Så nu är vi och ser på några gamla bunkrar från andra världskriget som har spolat ut i havet, som många andra. That's the game. Pretty cool.
Undrar var den här vägen har varit innan en gång i tiden. Det är dag 6. Det har inte blivit några, vad ska vi säga, morgonintervjuer eller kvällsintervjuer för den sakens skull på de sista dagarna. Orsaken är ganska enkel. Det har blivit mindre fokus på det området och så egentligen mer fokus på att bara resa och njuta och inte lägga upp till så mycket filmning. Så vi får se vad det blir när vi klipper ihop allt detta. Kanske något, kanske inget. Nu är vi i alla fall i nordvästra delen av Estland och ska snart ta oss över till fastlandet hos grannen Finland och vidare därifrån. Så vi får se lite grann vad vi ska hitta på för någonting idag. Vi är på en fantastiskt fin camp i vart fall med egen sån här klätterbana i träden som vi ska prova och lite ziplines. Stranden är grymt fint och det har det i och för sig varit hela vägen som vi har färdats genom de tre baltiska länderna. Vattenkvaliteten är ju densamma för att det är ju Östersjön med mindre några lokala förorensningar förekommer. Men det har varit helt grejt. Lite maneter men inte de farliga typer. Så det har varit schysst. Matmässigt sett så är det väl inga konstigheter. Vi har handlat på butiker som vi är ganska kända med. Lite svårt att leta sig fram till de produkter man önskar då när det är på ett främmande språk. Men Google Translate fungerar ju alldeles ypperligt till detta. Vidare så är det väl lite spännande med tanke på hastighetsbegränsningar och hur folk kör. Och generell trafikuppfattning, den är ju ganska olik det vi är vana vid hemma. Om vi tycker att folk kör dåligt hemma, då ska man resa utomlands. Spelar nog inte så stor roll var någonstans du reser kanske, men du får en annan uppfattning av trafikbilden hemma efter en resa ut. Allt i allt så fungerar det både tält, förläggning, bil, perfekt. Lite högre förbruk av elektricitet, men det är ju för att det är många duppetitter som ska laddas till var tid och en tonåring med ett högt batteriförbruk hjälper ju inte direkt till på det här med
och hålla en jämn laddning i bilen. Men med lite hjälp av solpaneler och så har vi klarat oss. Vi har inte behövt att koppla till oss någon markbaserad strömanläggning, men det får vi väl kanske kapitulera på till slut. Men nu ska vi ju som sagt då en tur över till Finland. Där ska vi besöka familj och då tar vi nog och laddar upp bilen med de ampären vi behöver för att batteriet ska vara happy. Vi återkommer! Thank you.